Hej allihopa! Välkommen tillbaka till en ny video. Idag så tänker jag prova en highlighter. Det här är samarbete med färg, med att jag går den utbildningen som ni vet om ni är gamla old gamers på min kanal. De har en gloss powder shadow som heter Swirl, som ska vara typ the highlighter, har jag hört. Vi har använt den en gång i skolan, alltså så här var jättesnabbt och jättelite, så att jag tänkte att ni ska få med mig helt enkelt när jag provar denna. Så att ni ser ju, hela min make är liksom typ på. Typ-ish. Får jag sådär med håret. Nu kommer jag på att jag kanske ska behöva någonting, för jag tror att jag, vi börjar först att lägga själva highlighten. Okej, det kommer typ en sån här liten puder. Ja, men sån här som man har lite pigment i oftast. Alltså jag kan inte riktigt bestämma, den är typ champagne, guld, vi får se. Häller ut lite här i locket. Så. Och ni ska bli inzoomade så ni får se vad jag gör. Okej, vi börjar med att ta det på en liten sån här borste som jag använder till min highlighter. Åh, jäklar! Alltså, nu ska man ju ha mycket highlighter i dagens samhälle. Och den här var ju liksom en winner. Gud, alltså, skämtar ni? Oj. Alltså. Okej. Jag måste bara se vad det är exakt, vad det är för färg. Alltså den är hur fin som helst. Den här videon kommer bli jättekort. Hoppas det är okej. Okay. Och så brukar jag blanda in det lite mer med råset. Men alltså, frågan är om jag ska sätta lite på mina ögonlock. Jag ska göra det, jag ska hämta en syntetpensel för jag tror att det är bäst att lägga på ögonlocket. Så jag hittar lite syntetpensel i min lilla låda. Då provar vi även. Jag gillar bara att det inte kom ut så himla mycket på en gång ur den här burken. Men okej. Okay. Så packar vi på det på locket. Oh. Yes, yes, yes. Okej. Okay. Jag kan zooma in ännu mer kanske. Nej, det var liksom mer så kunde jag zooma in. Men ser ni? Här har jag på, här har jag inte på. Oj, satan vad pigmenterad. Okej, ta inte för mycket på penseln hörni. Ser ni? Den här var ju en vinnare. Alltså. Den är typ liksom lite champagneguldig. På något sätt. Jag kan inte riktigt sätta fingret på det. Vet ni vad? Jag sätter på allt smink, typ mascara och sådana grejer, så kommer jag tillbaka alldeles strax. Voila! And I am back. Oj, förlåt. Nu råkar jag nudda min mikrofon. Alltså, okej. Okay. Det är så jäkla varmt här inne. Nej, men helt seriöst, nu har jag liksom en full face makeup typ-ish. Inte läppar och sånt ansikten, men alltså. Den här lilla grejen, jag ska faktiskt googla exakt och se vad den här lilla grejen kostar. Den här kostar 149 kronor på Färgs hemsida, jag kommer länka den här nere. Den är tyvärr just nu slut i lager, men jag vet att den är på väg in. Men alltså den här kan ni ju ha, den här är allt i allo. Den är ögonskugga, det är highlighter, det är, alltså du kan vara, den är lite metallisk typ. Jag vet inte. Nej men alltså den här var nog bland den finaste highlighter jag äger just nu. Faktiskt, jag vet inte vad ni tycker. Och som sagt, ni vet ju att alla mina åsikter är mina egna. Det är inte bara för att jag är sponsrad så säger jag vad de tycker, utan det här är vad jag tycker helt själv. Och den är Färg Swirl Gloss Powder Shadow. Mm. Alltså den äger. Alltså nu har jag inte provat hållbarheten på denna i och för sig. Den har jag bara provat den så här, men jag tror nog att den kommer hålla ganska bra. De flesta av Färgs produkter håller väldigt bra nämligen. Jag tycker om deras produkter jättemycket. Vill ni ha typ en video med mina absoluta favoriter så får ni jättegärna skriva det här nere. Och jag vet att det skulle komma typ en jättenyhet idag. Det har skjutits upp. I'm sorry. Så att den kommer att komma
någon gång nu i september istället. Och jag menar september är ju när som helst. Men sagt, följ mig på Instagram, Natalie Stavsvik, så kommer det komma lite teasers med olika grejer om detta. I'm excited. Men i alla fall, det här var min video för idag. Och sagt, jag kommer länka denna Swirl-produkten här nere i beskrivningen. Vi ses i veckan som kommer.